Jag tycker vi är en jättebra match. Vi är på. Vi har åkte på en smäll senast på hemmaplan och vi har haft lite högt i tak, om vi säger så, i omklädningsrum och snacka igenom den. Så att vi kom hit med en grym beslutsamhet. Och vi gör det väldigt bra. Sen så blir vi lite klart hårt ansatta med tanke på de powerplay vi får emot oss. Och även Leksands slutforcering, med oerhört nöjd med laginsatsen. Jag tycker att vi är väl egentligen första gången jag har sett oss vara så blyga nu den sista tiden och nästan gömma oss, vilja lämna över ansvar och inte vilja spela och inte vilja vinna dueller. Vi har betalat ett väldigt högt pris för att vinna matcherna uttag och inte vinstmätt eller någonting. Vi gjorde inte det i 40 minuter, eller i 35 minuter kanske. Sen där finns noll adrenalin, noll påslag hos killarna. Vi blir uppätna i varenda duell, tycker jag. Jag är sjukt besviken på det. Jag har tuffa spelare som är riktigt mesiga i 30-35 minuter. Sen får vi någon typ av tändvätska. Det är marginalbeslut från domarna som såklart mina killar tycker går emot. Och blir lite förbannad och helt plötsligt kan vi börja spela hockey också. Och helt plötsligt kan vi börja åka maxåkningar som vi inte hade gjort tidigare. Det blir lättare att spela ishockey då. Jag tycker att vi har en god moral, det tar jag med mig. Vi slutar aldrig spela. Försvarstänket finns där och så här, men när man har skapat sig den uppförsbacken genom att vara så mesig i åtminstone halva matchen och kanske lite till, då måste man göra mål på 5-3 till exempel där, och det ska ju sitta. Det är överspelt från Lukas när Klus missar det. Ja, det bör vara mål till exempel. Lukas har något frilag också när han kladdar med pucken som man inte sätter och så här. När man är i det läget vi var, då måste de in. De ska sitta. Men jag är glad för moralen vi visar, att vi verkligen, verkligen vill komma tillbaka och vinna matchen. Men i slutet. Men som helhet är jag sjukt besviken på det individuella ansvaret i början på matchen, där man gömmer sig bakom att någon annan ska få göra det. Punkt.